Ja, Padiba, vad säger du om matchen här mot ditt gamla lag och vilka chanser du fick på slutet här i andra halvleken? Första halvlek tycker jag vi är ganska passiva och vi låter dem rulla bara utanför oss. De kommer inte till så farliga lägen, det är väl det vi ville. Och sen, ja, vi var lite farliga där också, men i andra trycker vi på och går högre och får bättre chanser. Vad säger du om dina fina möjligheter? Jag vet inte vad du är en där framför allt där, framför målen. Vill du lägga bollen till rätta där? Nu har vi det här läget först. Det här eller? Ja, det är många. Du har många fina chanser idag. Ja, exakt. Men bollen ville inte gå in. Här till liksom, det här tänker jag på. Ja, jag kom fel till bollen, så det var därför jag tog emot det. Men det gör ju offside där, så. Det gör ju en riktigt bra andra halvleken här. Vad sa Jakob till er i pauser? För ni kom ju in som ett helt nytt lag. Ja, men vi följde våra matchplan och vi vet att vi är bra andra halvlek. Och, ja, sen när vi kommer ut kör vi bara utan att tänka på någonting. Jag måste bara fråga, Pa, hur är det att möta gamla gänget här med tanke på att det var snällt och det var omklappningar i alla situationer? Ja, men första matchen jag mötte dem då var man ganska het och sånt där. Men nu har det lagt sig och så. Det var bara kul att möta dem och spela mot dem. Tack så mycket, Pa. Ja, tack. Padiba alltså, som hade sina fina lägen och Hammarby.